Hej och välkomna till nyhetsanalysen på Frihetsnytt. I natt, vid midnatt, släppte Tucker Carlson den hett efterlängtade intervjun med Vladimir Putin. Det var väldigt många spännande och intressanta ämnen som tog, togs upp. Bland annat Rysslands historia och förhållande till Ukraina. Synen på så kallade nazister och planer på avnazifiering av Ukraina. Samt också det ryska förhållandet till NATO och den expansion som har skett i Östeuropa efter Sovjets fall. Det och mycket mer kommer vi att ta upp under intervjun idag och framförallt så kommer vi att diskutera frågan hur ärlig är Vladimir Putin i de svar som han har gett. Med mig så har jag Sven Andersson som liksom jag är lite trött. Det är nämligen så att vi båda två satt uppe till sent i natt och följde den två timmar långa intervjun. Sven, vad är dina tankar om intervjun? Jag tycker det var jättebra att det här kom ut till allmänheten och det var väl lite tungt i början kan jag tänka mig med 30 minuters beskrivning av historien som Putin gjorde. Sen övergick det till mera intressanta saker som han sa tycker jag. Mm. Så du tycker att Putin skötte sig bra i det han sa? Han? Ja, ja, mitt intryck är det. Och hur tycker du att Tucker Carlson skötte sig? Ställde han bra, relevanta, kritiska frågor eller var han väldigt eh... Inställsam eller? Uh, jag tror att uh, Tucker var lite överrumplad mm. över den här långa beskrivningen av historien på 30 minuter. Mm. Men han hade att finna sig i det. Men jag tycker ändå att det blev en bra intervju. Jo, mitt intryck också var att han var lite nervös men han var, verkade inte rädd Nej. för att ta, ta upp viktiga och kanske ibland rent provokativa frågor. Och du som tittar på det här programmet, en liten fråga till dig. Om du har sett den här intervjun, vad är dina tankar om den? Kom det fram någonting intressant? Hur tycker du att Tucker Carlson respektive Vladimir Putin skötte sig? Skriv gärna i kommentarsfältet vad du upplevde, hur du upplevde intervjun. Men var det något nytt och anmärkningsvärt Sven, som du tycker kom fram i intervjun som inte har kommit fram tidigare? Nej, egentligen inte. För mig som har tagit del av hela den här historien från början och det började ungefär 2014, 2015, eh, så tycker jag att det handlade mer om en verifiering från Putins sida vad som har skett. Mm. Jo, jag känner igen en del saker som han tog upp, bland annat uttalandet om att Ryssland ska ha sig att gå med i NATO när han träffade Bill Clinton år 2000. Det minns jag att han tog upp i intervjun ja. som Oliver Stone gjorde med honom för ett antal år sedan. Men det som jag upplever var inte precis vad som sades utan det faktum att det sades för en väst, större västerländsk publik. Att det här fick komma fram, att hans sida fick presenteras, det var det som jag upplever som det stora och intressanta. Men som du tog upp precis för en liten stund sedan så höll han ju en väldigt lång inledning på 30 minuter om historien och de historiska anspråk som Ryssland kan göra på stora delar av Ukraina. Tycker du att det var relevant det han tog upp? Vinnaren skriver alltid historien. Mm. Och jag tror att det var viktigt för Putin att få redogöra för den historia som ligger bakom hur Ryssland har kommit till. Mm. Och eh, sen tror jag att, i varje fall för mig själv, så var det lite svårt att hänga med i den här historien. Jag är ju inte direkt historieintresserad får jag väl säga. Jag är mer intresserad av nutid. Men jag tror att det är viktigt då kanske att de som är mer pålästa på historien tar del av de här 30 minuterna och får det, om det stämmer eller inte. stämmer, allt sa. det han sa. Men jag tror att det mesta kan nog stämma. Ja det var ju intressant det han tog upp ja. men det kändes som att det var lite för framtungt att han gick tillbaka till Rurik på 800-talet. Ja. Det hade nog varit mer relevant om han hade haft det lite kortare och fokuserat på Sovjettiden. Det, det, det handlar ju mycket om konflikten i Ukraina och då hade det varit mer värt tycker jag om han hade gått mer in på att diskutera den perioden ja. då man började sticka upp det område som idag är nationalstaten Ukraina. Men sen tycker jag också att sättet som han presenterade historien på, det kändes som att det var mer riktat till en rysk publik än till en västerländsk publik ja. som inte är bekanta med det som han tog upp. Men det som han kom in, när han sen kom in på sovjeteran och det som skedde efteråt så gick han in väldigt mycket på det här med NATO och hur de aggressivt har expanderat i Östeuropa efter Sovjets fall. Mm. Delar uppfattningen att de har expanderat väldigt aggressivt. Vi ja, kan väl utelämna ordet aggressivt. Mm. De har expanderat, det är väl ganska klart. För om man tittar efter andra världskriget så har ju land efter land anslutit sig till Nato. Och numera så är ju även Finland anslutet så nu har ju Ryssland Nato in på dörren. Och eh, Ukraina var ju den röda linjen för Putin, det hade han ju sagt långt tidigare. Mm. Och det som han tog upp var ju också det som vi nämnde tidigare att han sa ju det som han berättade för Oliver Stone att han hade frågat om det skulle finnas möjlighet för Ryssland att gå med i NATO. Och det här så, frågade ju Tucker Carlson om, om han var ärlig med det han sa och om, det, om de hade fått ett ja om någon skulle gått med i NATO. Vad, vad tror du, tror du att det fanns ett intresse för ett ryskt NATO-medlemskap? Jag tror att det är lite hypotetiskt. Jag tror däremot att det var en testfråga. Mm. Det kanske var en ballong som han släppte upp där att kan vi få komma med i NATO? Nu ska vi se vad vi får för svar. Och han fick ju mera svar nej. Mm. <laughs> Någonting som Putin också gick igenom som en av de viktiga målen och syftena med invasionen av Ukraina, det är att bekämpa så kallade nazister och att avnazifiera Ukraina. Det som jag tyckte här var att han var väldigt otydlig med vad som egentligen var en nazist och vad som utgör den nazistiska rörelsen bortsett från att de hatar ryssar och judar. Fick du några intryck vad han menade med det? Man, definitionen på det här, det, det, vi kan gå hur djupt som helst men jag tycker förenkla det hela lite grann och säga så här att det, har, det är nazister i Ukraina som vi betecknar som nazister. Vi ska inte glömma bort att de stred ju tillsammans med nazisterna under andra världskriget och gjorde hemskheter. Och de, de människor som man har träffat som har kommit från Ukraina, mm. de har ju lämnat Ukraina på grund av det här med nazister. Mm. Därför att det är väldigt hårdfört där nere i Ukraina. Mm. Så det, det finns ju ett berättigande för det här med denazifiering. Ja, fast intrycket jag fick var mer att Putin fokuserade på kan säga, extremnationalister som hatar Ryssland och som tar mycket stöd från väst för att kriga mot ryssarna. Ja. Samtidigt så påstås att det finns så mycket naziströrelser i Ryssland som är lojala med Putin och att det finns så kallade nazister som strider i Donbass-regionen. Men hur ser man på dem de i sådana fall? För då verkar det inte som att det handlar om en ideologisk fråga utan snarare geopolitiskt. Ja, men det föreligger ju ett hat mellan mm. Ukraina och Ryssland från det här med Holodorm när två miljoner människor svalt. Sju miljoner? Ja. Sju, i, ja. Och det, det är den stora svältkatastrofen som kommunisterna orsakade i Ukraina på 30-talet. Och... Eh, ja Nu tappar jag tråden. Ja, det, det, men att det är den historiska ja, bakgrunden, ja, att det finns ett hat det finns dem. ett mellan där mm. Det Putin uttalade också någonting som skulle kunna lugna många som varit oroliga den senaste tiden för att en rysk invasion är nära förestående. Vi fick ju höra väldigt mycket under, i början av januari på Folk och Försvar när det pratade om att vi måste förbereda oss för krig. Nato pratar om att vi kan hamna i krig med Ryssland inom en nära framtid. Men enligt Putin så finns det inget intresse för att invadera vare sig Polen, Lettland eller något annat land i Baltikum bara om Ryssland själva blir attackerade. Tror du att det här uttalandet kommer att lugna de som är rädda för en rysk invasion? Nej, det tror jag inte för att rysshatet mm. har ju funnits i alla tider. Vi har ju, vi har ju legat i krig med Ryssland historiskt, mm. men det jag tycker att man kan ta till sig ändå, det är att om Ryssland ska annektera Finland i steg ett, och Sverige är i steg två och kanske Norge i steg, steg tre. Alltså vi pratar om en population på 20 miljoner invånare som ska inkorporeras i den ryska staten. Mm. Nej, jag tror inte att det är sannolikt idag. Mm. Men, att det kommer, men för sagt att folk kommer att känna sig lugna av det här uttalandet eller kommer man bara avfärda det som att det är någonting han säger? Det kan ju vara det senare du säger, ja. Viktor. Så, så kan det mycket väl vara. Mm. Putin gav ju ändå mot, gav ju svar på tal på mycket påståenden som finns om just att Ryssland är aggressivt och har planer på invasioner och säger också att man vill få till en fred i Ukraina men att man motarbetas av framförallt väst. Men hur ärligt tror du att han är i det som han säger? Eller är det här bara ett spel för gallerierna för att han ska framstå väl för en västerländsk publik? Han satt ju sommaren 2022 med Zelenskyj och skulle skriva fredsavtal och det var ju bara påskriften kvar utav Zelenskyj. Det var ju då Boris Johnson dök upp och sa att det blir inget fredsavtal. Ukraina ska fortsätta kriga. Och då blev det inget fredsavtal. Mm. Så mycket av det han säger det kan man backa upp på annat håll? Eller? Ja, det som jag inledde med att säga att den information jag har tagit till mig under flera år, det verifieras ju i den här intervjun. Då tar jag och en till fråga till er tittare. Utifrån det som framkommer i intervjun, hur ärliga tror ni att Vladimir Putin är i det han säger om att det inte föreligger någon risk för en rysk invasion av andra länder i Europa eller att man vill verka för fred i Ukraina? Skriv gärna i kommentarsfältet vad ni tycker. Jag vill också passa på att rikta ett stort tack till allt det stöd som vi har fått från er och alla gåvor som vi har mottagit den senaste tiden. Det är det som är avgörande för att vi ska kunna hålla på med det vi gör. Och varje litet in, liten donation vi tar emot, varje liten villkorslös gåva, det ger oss både energi och kraft att kunna fortsätta med det vi gör. Så om du uppskattar det vi gör och vill fortsätta hålla den här enorma glöden vid liv och ge oss möjligheten att kunna utvecklas och förbättras, så fortsätt för all del gärna att skänka donationer till oss. Vi tar tacksamt emot det, så återigen tusen tack för ert stöd och er kärlek till oss. Men då ska vi ta och gå in på en, de avslutande frågorna. De personer som kommer att titta på intervjun, jag tror väl att den bör vara uppe i snart över 100 miljoner bara på X, tidigare Twitter. Är det folk som du och jag som redan är införstådda med det som sägs eller kommer det vara personer som, är, som har byggt mycket på vad etablerad media rapporterar? Framförallt tror jag att det är folk som du och jag som har tagit del av väldigt mycket av det här kriget i information. Men jag tror också att det kan finnas de människor där ute som kanske inte har tagit del av så mycket men som nu blir lite nyfikna på grund av det, tack vare den här uppståndelsen kring den här intervjun. Mm. Och... Jo, det har ju varit en väldigt stor hets som vi har pratat om, i, om på Frihetsnytt. Där det har Tucker Karlsson har attackerats, han anklagas för att springa Putins och Moskvas ärenden. Så att oavsett vad folk tycker och tänker så måste vi ändå skapa en nyfikenhet. Att ändå se vad det är det det här handlar om egentligen som har triggat igång hela medieetablissemanget. Framförallt så vill jag uppmana tittare att ta del av den här intervjun och sprida den. För jag tror att det är bra mm. att fler tar del av den här intervjun. Mm. Och vilken effekt tror du att intervjun kommer att ha? Ja. Eh, för mig så hade ju effekten bara en verifiering och det är ingen förändring i min syn på det här kriget. Men jag hoppas att det ska berika de som kanske inte har varit så insatta med detaljerna i det här kriget. Mm. Till att försöka få en bättre uppfattning om vad som pågår. Och tror att det kommer att ha någon effekt på hur kriget i Ukraina fortlöper? Jag tänker både stridsmoralen, viljan att fortsätta skänka vapen och pengar samt framförallt eh, synen på en eh, fredsöverenskommelse. Ja, vi ska nog vara medvetna om det att eh, det, här kost, det här kriget kostar pengar. Mm. Och USA är den största bidragsgivaren. Mm. Och eh, när de skänker ungefär 60-70 miljarder nu från senaten här, var till 90 miljarder dollar, så måste vi inse att det här är mycket pengar och de har den södra gränsen att täcka upp i USA. Mm. USA har inte råd med det här kriget längre. De trodde det här skulle gå mycket fortare. Mm. För de har ändå hållit på och leverera vapen sedan 2015. Ja, det är nog flera som har trott det. Men hur kommer etablissemanget att agera nu? De har ju försökt svärta ner intervjun så mycket som det bara går, men de kan ju inte censurera den eftersom den finns tillgänglig på både Tucker Carlsons egen hemsida och på X, tidigare Twitter. Hur kommer man göra då för att hantera det som kommer fram? Man har ju redan svärtat ner tackar Karlsson rejält. Och, eh, ja, vi får väl se vad som dyker upp i pressen. Men, men jag tycker att som läsare så bör man vara kritisk till det man läser oavsett om det kommer från Putin eller om det kommer ifrån väst, Ukraina och USA. För att man måste tänka lite själv också och eh, man kan inte bara köpa allting som står. Nej, det är något som är väldigt viktigt att komma ihåg är att det här är ju ett krig som pågår. Ja. Och båda sidor har ett väldigt stort intresse av att måla upp sig själva i bra dagar och fienden i dåliga dagar. Så att man ska ju tänka på att det är nog väldigt mycket sanningar som tummas på både från ryskt och västerländskt håll. Ja, ja. Jag vill rikta ett stort tack till dig, Sven Andersson, för att du var med oss här idag och gav dina kommentarer och dina tankar om den här intervjun. Och jag vill rikta ett stort tack till er tittare och lyssnare som har sett dagens nyhetsanalys. Jag uppmanar er att själva gå in och se den här intervjun mellan med Tucker Carlson och Vladimir Putin. Jag har skrivit en artikel om det som finns på Frihetsnytt och jag sammanfattar vissa delar av intervjun. Men i och med att den är över två timmar lång så är det rätt svårt att få ihop det på ett bra och tillfredsställande sätt. Så gå hellre in själva och ta del av ursprungsmaterialet. Vi finns än så länge kvar på Youtube fortfarande. Men jag vill och det starkaste rekommendera att ni fortsätter att följa oss, fast dock via frihetsnytt.se. Vi är tvungna många gånger att tänka på vad vi säger och gör på Youtube. Vi har redan drabbats av censurförsök från dem och vi vill inte riskera att få kanalen nedstängd i onödan. Så vill ni ta del av våra nyheter och våra filmer osensurerade så kan ni ta del av dem antingen på frihetsnytt.se eller på Rumble där censuren inte alls är i närheten så hård som på Youtube. Och återigen, stort tack för er tid och på återseende.